temat för den här visitationen är färdas tillsammans. Har du några reflektioner över de orden så här långt? Ja, att färdas tillsammans handlar ju om att kommunicera på olika sätt. Och att en flygplats är ju en kommunikation. Och att det kontrakt som vi är i, bara kontrakt och de församlingarna som är här, har en uppgift att tillsammans färdas mot framtida mål. Och det handlar ju både om att färdas tillsammans i det som är vårt kristna uppdrag, vårt uppdrag som kyrka, men också att göra det tillsammans som samhälle. Och inte minst då här på flygplatsen, att tillsammans färdas med trygghet för de människor som finns här, också när sorgen ibland slår till och katastroferna slår till. Vad har det för betydelse för ditt kontrakt att ha en sån här stor arbetsplats i sin närhet? Ja, det har flera betydelser. Det ena är ju att det är den största arbetsplatsen i Svedala kommun. Och det innebär att många av våra församlingsbor arbetar här på Sturup eller i de företag som har anknytning till Sturup. Men framförallt så betyder det att Svedala församlingen, alltså flygplatsens startande, har varit en av de intressenter som finns med i krisarbetet och i arbetet runt flygplatsen.